Ja, ännu en orange fordon. Ja. Också en 70-talare. Det är det, va? Ja, det är året efter. Det var lite poppis med de färgerna, antar jag. Just det här exemplaret är faktiskt omlackat, men La Verda på sin tid var ju en ganska duglig tävlingscykel. Och den här var ju också, när just Superbike-klassen började, så fanns ju den här. Så La Verda kan man nästan säga har lite högre status än vad en Moto Guzzi har, motsvarande. Det här exemplaret är också, det är omlackat som sagt, men vi tror att det är originalkulören. Det känns väldigt mycket som en originalkulör. Och ni noterar också att det sitter Öhlin-dämpare på, lite mer avancerade bakdämpare där. Och de var ju ändå igång på 80-talet, så de där dämparna kom nog på någon gång på 80-talet. Café Races stuk. Ja, lite så. Men det är ju en ovanlig modell också det här. Mm. En stor maskin, ovanlig modell. Och väldigt vacker, den är inte så svulstig, utan den är ganska smutt på något sätt. Kompakt. Ja. Plus det var en snabb cykel på den tiden. Ja, det var det. Och är nog fortfarande. Ja, inte jämfört med, men i alla fall. Ja. Men den är ju rolig att köra. Den har en fin tävlingshistorik. Du ser att det är gjutna fälgar också. Det är inga ekefälgar. Mm. Märket har ju en fin tävlingshistorik. Det finns mycket entusiaster i hemlandet. Vilka hästkrafter krämar i muren sån här då? Det vet inte jag. Nej. Exakt. Om den härjade i Superbike-klassen eller vad så... Ja, det skulle jag väl ska inte säga, men den var kraftfull på sin tid i alla fall. Den måste ha varit väldigt mycket dyrare än en Honda 750, CB750 till exempel. Och idag är ju Hondorna från i alla fall tidigare 70-talare, de är ju värda mycket idag. Ja. Det är intressant, för det finns dubbel skiv. Ja, visst. Broms bak. Ja, men det vill man ju ha när man racear. Bra bromsar. Men det var väldigt inte så mycket hade den på den tiden. Nej. Och den är ju ett extremt fint skick, har gått förhållandevis lite också. Mm. Cylindrarna ser ut som de var urhuggna ur sten. Ja. Ja, men alltså, det finns ju en ganska stor subkultur med den här typen av performancehojar från Italien, de äldre. Så jag kan tänka mig att det är många som går loss på den. Men den ser väl åkbar ut? Den är både åkbar och brukbar, alltså det här exemplaret. Det är snygg. Inte gått så långt, det har gått 22 mil, typ 21 mil. Nej, så lite var det inte, men det hade gått 2000 mil. 2000 mil. Ja, lite drygt. Okay. Och det är inte mycket för en 76a. Nej. Väldigt lågt. Men välvård. Men du köper det nästan direkt en plats i subkulturen med den här. Ja. King of the road. Ja, men är man lite medveten italiensk, du vet så här, så den är ju otroligt läcker. Och så just så tidstypisk färg. De som vet, de vet. De vet, ja. Ja, precis. Exakt. Det är bra att säga det, för då kommer man undan ganska lätt. Precis.